Är du redo? Ja, jag tycker vi kör, Gustav. Du, här i katakomberna så sa du att det var en oerhört skön seger. Kan du liksom berätta, vad är det som är så skönt? Nej, men först och främst 3 poäng. Vi sätter press på de andra lagen där uppe. Vi möter ett tufft lag. Så det är som sagt väldigt, väldigt skönt för både laget och lite extra för mig också faktiskt, om jag ska vara helt ärlig. Från din sida på bänken där, hur upplever du liksom att vi tar oss an, vi säger, första halvlek? Jag tycker att vi är bra, återigen, vi skapar chansen, vi gör inte mål, men hur upplever du det? Nej, men det är som du säger, jag tycker vi är en nivå bättre än motståndarna. Jag tycker vi har ett bra bollinnehav och kommer fram långt upp i banan, men jag tycker det brister lite i sista tredjedelen stundtals. Men det känns ändå på det stora hela, vi snackar om det, vi som satt på bänken, att vi kommer att bryta ner dem så småningom. Det är varmt och matchen är lång och det kändes som att det skulle komma förr eller senare, vilket också gjorde. Ja, men precis. Samuel, ge oss ledningen där runt timmen spelade ungefär. Hur blev känslan då? Kändes det som att de på något sätt, luften gick ur dem, eller hur, liksom, hur upplevde du det? Nej, luften gick ur dem skulle jag inte säga, men jag skulle säga att jag tycker, då lägger vi kanske i en växel till och det känns ju närmare fler mål från vår sida än ett från deras. Och sen så kommer du in där i andra halvlek och du gör återigen ett väldigt, väldigt bra inhopp. Du ligger bakom målet, tar det runt på högerkanten, kliver in. Högerkanten kliver in där i boxen, blir fälld, domaren pekar på straffpunkten. Och så här, vad säger du om ditt inhopp? Nej, men det är som du säger, jag tycker det gick bra. Jag är jättenöjd faktiskt. Det var kul att få komma in lite längre. De senaste matcherna har varit väldigt kort inhopp, så det, nu får man ändå några minuter på sig att kunna vara med och bidra och påverka matchbilden. Och det vet jag att jag kan i mina bästa stunder, och det är mitt mål varje gång jag kommer in. Men du kom ju in som höger, ja, du har ju kommit in som högerytter och gjort det väldigt bra som sagt. Du gjorde det mot Gais där du hade ett jättebra läge att göra mål. Och nu ligger du under bakom, vad ska man säga, en straff. Känns det som att du på något sätt börjar få betalt för ändå liksom ditt slit ändå, som du på något sätt ändå lägger ner? Ja, absolut. Man går ju hit precis som alla de som spelar och tränar så hårt man kan varje dag. Ta hand om kroppen och hela den biten. Så det är klart att det är de här minuterna som gör att det känns värt tiden man lägger ner. Visst, man vill alltid ha mer, men visst, det är en början och jag känner ju att jag tar kliv hela tiden. Vilket jag också tycker stundtals syns. Men det var aldrig någon snack att, det var aldrig någon snack att du skulle ta straffen, eller? Nej, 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 nej. Jag ska inte slå några straffar. Det hade jag absolut inte velat göra. Jag kollade faktiskt inte ens på straffen. Så det är inte min grej att vara nära där. Du var säker på att Åke skulle sätta den, eller? I allhetens namn inte alls. Därför vågar jag inte ens kolla. Men det känns väl som att han är lite kallare än vad jag är, kanske. Men du, nu ytterligare en match. Vi håller nollan och vi gör flera mål framåt. Vad är det vi gör bra nu, skulle du säga? Framförallt att vi har tålamod. Idag går det 45 minuter. Landskrona är säkert nöjda i paus. Men det känns som att alla är lugna och vet att det kommer komma om vi bara trummar på. Och återigen visar vi att så är fallet. Och jag tror väl det är den styrkan vi har, och förhoppningsvis en styrka som är större än många, än den hos många motståndare, att vi kan mala ner motståndaren under 90 minuter. Och, ja. En bra dag på jobbet helt enkelt. En mycket bra dag på jobbet. Strålande, nu får du ta helg. Tack.